I den här uppgiften har vi Ann som sover 8 timmar per dygn. Hur stor andel av ett dygn motsvarar det här då? Ja, ett dygn har 24 timmar. Så om hon sover 8 timmar så är andelen 8 dividerat med 24. Och Det man kan göra nu det är att förenkla. Jag kan förkorta. Och dividerar både täljare och nämnare med 2, eftersom de är båda jämna tal. Så jag dividerar med 2 där och dividerar med 2 där. Då får jag 4. Dividerat med 24, delat med 2, det är 12. Och både 4 och 12 är jämna tal, så de går att dividera med 2. Så det jag får här då, det är detsamma som. 2 sjätte delar. Och både 2 och 6 är jämna tal. Så jag kan dividera med 2 i täljaren och 2 i nämnaren. Och gör jag det så får jag 2 delat med 2 som är 1. Och 6 delat med 2 som är 3. Så ansover en tredjedel av dygnet.